Hej! Idag ska jag visa hur jag uppgraderar denna lite slitna vårjackan. En lista på allt du behöver finns i beskrivningen här under. Börja med att ta en sprätt och sprätt bort alla delar som du inte behöver. Jag ska byta ut yttertyget på ärmarna så jag sprätter bort dem också. Och sen sprätter jag bort yttertyget från innertyget, la innertyget till sidan och sen sprätter jag isär hela yttertyget. På yttertyget mötte jag sen ut mitten så jag kunde använda den som en mall. Och jag kommer göra mitt nya yttertyg ifrån ett par gamla byxor som jag hittade här hemma. Då la jag den över på byxorna så att jag visste vad jag skulle klippa bort så jag kunde hantera tyget lite lättare. Sen fäste jag hela mallen då på tyget och klippte sen ut den. Sen upprepade jag det på det andra byxbenet också. Sen vek jag bitarna rätsida mot rätsida och nålade fast längs långsidan. Jag sydde zigzag längs hela långsidan där. Och sen raksöm innanför det. Sen strök jag med ett strykjärn så att de skulle vika sig åt rätt håll. I den nedre delen av ärmen vek jag sen in så här och mätte så att det blir jämnt runt hela. Sen sydde jag raksöm runt hela. Och sen vek jag in på det här sättet innan jag skulle fästa ihop yttertyget med innertyget. Innertyget vände jag så att det var med rätsida utåt och yttertyget har rätsida inåt. Sen trädde jag i innertyget i yttertyget. Som ni ser här är det rätsida mot rätsida. Sen nålade jag bara runt hela kanten nere vid, längst ner på armen. Och sen sydde jag runt hela igen. Sen drog jag ut innertyget och trädde den över yttertyget så här. Sen nålade jag ihop yttertyget med innertyget i den andra änden av ärmen. Och sydde en raksöm runt hela. Här ska jag fästa ner en del av kragen och då nålar jag ner den när jag är nöjd med hur det ser ut. Sen syr jag för hand ihop mellan tygerna. Sen ville jag att jackan skulle vara lite kortare, ganska mycket kortare. Så jag nålade ut hur jag ville ha den här. Sen klippte jag en bit ifrån det så att jag kunde justera om jag kände att det behövdes. Sen vek jag in så att inte öppningen på framsidan överlappar så mycket. Sen sydde jag en raksöm längs den kanten. Sen foldade jag nederkanten av hela jackan. Jag nålade först så att allting skulle bli jämnt. I hörnorna så var det väldigt mycket tyg så jag klippte bort en bit här. Sen vek jag in en hörna så här för att det inte skulle bli någon ful kant utåt. Och sen vek jag in så här. Jag sydde först ihop det här för hand i kanterna. Och sen sydde jag hela vägen i symaskinen också. Mest för att det var lättare att sy här än att nåla igenom alla lagerna tyg. Sen nålade jag fast ärmen på jackan. Jag började att nåla från botten av ärmhålet och jobbade mig uppåt. Om det är för mycket tyg på jackan eller på ärmen så kan du göra några snygga vikningar där längst upp. Sen syr du runt hela, både med raksöm och zigzag. Jag körde en overlock-söm här. Sen klippte jag bort det lilla överflödet som fanns från innertyget. Så här var den innan. Lite sliten på ärmarna. Knapparna trillar. Och så här blev den.
Gilla gärna denna videon om du gillar den här typen av video, så kommer det kanske liknande framöver. Och glöm inte att prenumerera så att du inte missar nästa video.